Tjena, tjena! Välkomna till FireMy öppna paket. Och jag har ett litet ynkligt paket. Vi får se vad det kan innehålla idag. Något intressant. Vad har vi fått? En jullänk. Sån fet länk. Det var nice. Men lägg upp en bild här. Så, där fick du den. Och ja, vad kan man säga, den är grymt och man kan ändra den i olika lägen också. Så att, men jag ger den lätt 10 av 10 i alla fall. Skitsnygg är den. Hej på er!